Vad gör jag till vardags? Det här gör jag till vardags. Det är 3 kilometer ner på den vänstra sidan. Det är 2,5 kilometer ner på den högra sidan. Därför lutar jag mig aningen till höger, eller hur? Min kompis sa till mig, du borde luta åt vänster. Varför då, säger han så här. Jo, för om du ramlar, då lever du ju längre. Jag föredrar nästa. Hej, kan du berätta för mig hur man klättrar världens högsta berg? Kan du hjälpa mig, Fredrik? Och jag brukar ställa dem en fråga. Vill du klättra berget eller vill du ha det klättrat? 90% av alla svarar, jag vill ha det klättrat. Överstökat. De här 10% nu som kvalificerar sig in i rond 2, de får en annan fråga. Och den lyder, om du fick alla pengar som krävs för att klättra det här berget, men du får inte säga någonting till dina vänner innan, under eller efter att du har varit där, skulle du fortfarande göra det? Hälften av de här, de säger, aldrig i livet. Vart har jag mitt fokus? Ja, man måste ju jobba här när man klättrar. Det är ju nästa steg. Men ibland måste jag lyfta blicken och titta, var fan är jag på väg någonstans? Och varför? För vem? För vilka? För glömmer jag det, när det är som jobbigast så kan det kännas riktigt, riktigt motigt. Faktum är den att ibland finns det 100 anledningar att gå ner och skita i det. Men kanske bara en anledning att fortsätta. Är det toppen? Nej, inte nödvändigtvis. För ibland kan det vara den underbara utsikten. Jag kommer lite längre upp. Titta ner i det högra hörnet nu. De här 4 personerna springer för sitt liv. Det är detta som gör Dala GV till Dala GV. Det är den värsta tiden att gå. Då finns det störst sannolikhet för att laviner går. Vi gjorde fel. Och varför gjorde vi fel? Jo, ställ er 5 stycken varför-frågor på raken. Då hittar ni kärnan till varför ni inte fick affären. Eller varför ni fick affären. Varför skedde detta? Jo, det gick en lavin. Varför gick lavinen? Jo, det är för att det är mest riskabelt under den här mitt på dagen. Och varför var vi där då? Jo, det är för att vi var försenade. Vad berodde den där förseningen på? Jo, det är för att vi inte hann att packa dagen innan. Och varför gjorde vi inte det då? Därför att vi var lata. Och på grund av att vi var lata så kunde någon ha dött. Men nu gjorde de inte det. Oh. Arvid, ja. Nu ska vi ge dem här en liten utmaning. Ja. Nu ska ni para upp er 2-2. Poängen med det här, det är inte bara att vinna. Utan det är att fira delsegaren. Såg ni att jag gjorde det? Vi gjorde det på 2 olika sätt. Du liksom bara, oh, det var mer lättnad. Jag var mer yes, eufori.